om artisten, till lika upphovsmannen, en som gått och lagt sig efter efterfesten i Sundsvall. Här står jag med hans två bästa kompisar som har växt upp med honom sedan han var lite pilt. Peter och Jesper. Hej Peter. Hej. Hej Jesper. Hej, hej. Hur var det där på efterfesten i Sundsvall? Man hörde ju ett och annat. Ja, det var rätt så stökigt. Det var rätt så bökigt nu sedan. Va? Vem var värst? Du? Det var jag. Eller, det var du? Du. Ja. Vad gjorde du då? Ja, det vet jag inte, men det kommer jag inte ihåg så riktigt. Ja, det är en minneslucka från efterfesten helt enkelt. Jag hörde talas om det var någon champagnekork som förstörde någon kamera. Ja, det gick rätt vilt till där ett tag. Hörde, The Moniker betyder ju artistnamn på engelska. Så kallar ni honom för det? Kom nu The Moniker så går vi. Vad säger man? Vad säger ni? Daniel. Daniel kanske? Ja, Daniel. Ja, det kan man säga. Han heter ju faktiskt så. Ja. Hörde, är det någonting ni vill säga till Daniel The Moniker innan han går upp på scenen här? Lycka till! Ja, vi får se hur det går. Jag vet att han har varit lite krasslig i veckan som har gått, men nu så lär han ska vara i toppform. Eller, jag lämnar över till våra fuskdoktorer, Per och Katrin. Daniel Karlsson. Ja, The Moniker. Va? Daniel Karlsson. The Moniker. Det är han som blir sjuk. Ja. Moniker, du, vi vet att du är lite dålig, men du vet att man måste bita ihop om man ska vara med i Melodifestivalen. Du, vi ses om 2 minuter vid rullmaskinen, så kör vi en timme sen. Han känns lite otränad. Här blir jättebra, det här blir jättebra. Och så trampar vi. Ja, en halvtimme kör. Ja. Jag säger man inte, skjut mig! Och en liten vagn genom det jublande folkhavet. Det här är vinnare. Precis vad jag tänkte. Melodi nummer 3.